Bara ett. Två, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 9, 8, 10. Oj. Ska du räkna en gång till? Jag bortade det. Ja, du kan börja då. 1, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, nej, 10. Ja, vad kommer efter 10? Kommer 11? Mamma. 8, ja. 10. Godis. Är det godis? Ja. Hej då!